4224 visar att W är lika med U plus V. Det är den som vi skulle bevisa. W är lika med U plus V. Vad ska vi göra? Jo, om vi kallar den här. Den. Till A då. Så vet vi att A plus W är lika med 180 grader. Det är som kallas sidovinklar. Så skriver jag där. Samtidigt där är en triangel så har vi A plus U plus V är lika med 180 grader. Okej. Så har vi nu. Antingen de är lika. Den här är lika med den. Det betyder den här är lika med den också. Så har vi A plus W är lika med A plus U plus V. Jag glömde skriva här vad jag har använt. Triangens vinkelsumma. Det är jätteviktigt att ni i det här kapitlet, det är jätteviktigt att ni skriver vad ni använder. Då har vi, så drar vi båda led med A. Så har den en 0. Den här är 0. Så har vi redan visat att W är lika med U plus V. Den här kommer ni att läsa mer. Den heter yttervinkel. Ni kommer att läsa mer om den här sen. Jag tror det är 2B. Så. Och 2C naturligtvis.